Ska vi se. Det är Sandra Thunberg. Från hinder nummer 2. Vad heter det, borgen? 12. Tiden 42,14. Förmodligen nummer 17 nästa. Okej. Hon heter Kristina Nilsson. Ja. Är det hon som har en sån här råttfärgad fjording, va? Är det inte det? Ja, jag vet inte detta. Var det ja, det var det.